Så. Jag bara välta ut hela i det. Den lossnar lätt. Ja, då är vi alltså i slutfasen här på snusgrejen. Nu ska den bara i lådan. Så, ja, det gör ingen. Den ska inte användas igen. Så. Men du brukar ha dina lunchlådor idag, va? Ja, det blir spinat idag. Så, ja. Och sen ska vi ha den här. Den. Och det är sån här fuktbevarande medel. Undrar om jag lägger en så här med bilden på. Ja, hyfsat det var. Hitans. Så kör vi. Så klipper vi den här. Tyst. Och sen så lägger vi på den där i. Ska vi ta eller vispen? Mm. Det är ju lite speciellt med den här vispen, va? Eftersom den är jävligt glatt i sladden. Den är i och allting. Vad säger ni? Ja, för fan. Den är alltid... Längre sladd på den här. 20 cm. Nej, kolla här. Jag hade ju fan en påse här. Va? Så. Ja, men nu har vi ju jul på förpackningen. Ja, det var den det. Ja, just det. Det var glatt. Ja. Här är fingrarna. Jag kollar på tablet. Och just jävlar. Vi ska ha det här också. Lite rör. Mm. Sen här. Anis, snuskrydda. Den finaste. Det blir en video av min längd. Ja, det är bra. Nej, fan, här är min kaps i garage. Du kommer den igår när jag aldrig tog av den. Nu har du ja. Häller vi det med väldigt lätt hand så här. Så. Det är sista förpackningen också. Så här. Och kaffe också. Dricker du muggen som jag fick av Magnus förra? Förra julafton. Förra Halloween. Den. Det hackar du vet när jag filmar. Så. Hur många planer på sektorn? Svart och vit tror jag. Vilken ni kan hålla i den här. Och sen ska ju snuset förvaras i något också. Då har vi gjort sån här Christmas edition. Såna julmustar avhackade här. Går lätt att göra själv, bara med en kniv. Ska man fylla dem med snus. Så blir det julsnus. Så, nu tar du förpackningsskeden. Ja, var det den? Du har den andra skeden som är bättre. Omer aptitligt. Nej, du har inte den lilla. Den svarta? Ja. Ja, men den är fin. Mm, den är fin. Strålande. En dag i fabriken. Jo. Nej. Inte mycket mer att se än så. Roligare än så är det inte. Sen kommer vi börja snusa det där bara. Sen är det slut.
Jag nästan filmar det också sen kanske. Ja, när vi lägger in den. Hur det går till. Kan filma runt lite garaget här. Det ser ut. Skjorta. Sån grej. Här. Den nya cykeln som jag ska göra ordning. Så småningom. Röd nu. Gamla cykeln. Min slangbälla. Sån. Som skjuter kulor i 1000 km/h. Ja, sådär. Hej. Hej. Fan. Kan inte stänga av.